Mohammed Mbaye, välkommen till MIF TV. Tack. De MIF-arna som inte riktigt har koll på din bakgrund, kan du beskriva lite din fotbollskarriär fram till idag? Ja, jag är uppväxt i Stockholm och tillhörde Hammarby sen jag var junior. Fram tills att jag fyllde 17 år och då blev jag ungdomsproffs i Frankrike, Stade Rennais. Och där spenderade jag ungefär ett och ett halvt år. Efter där så åkte jag tillbaka till Sverige då och tillhörde Assyriska mellan 2009 till 2013. Och sen så därifrån så åkte jag till Norge och spelade för Elverum i 2 år. Sen därifrån åkte man tillbaka till Sverige, tillhörde Kristianstad i 2 säsonger. Fram tills 2016 då. Och sen 2017, förra året, kom jag till Mjällby. Och nu så är jag i Mjällby fortfarande. Mm, en intressant resa. 10 poäng så här långt på de första 4 matcherna. Kan du sammanfatta inledningen av serien? Ja, vi faktiskt prestationsmässigt så började vi riktigt bra där mot Huskvarna faktiskt. Och det har liksom gått bra varje match och vi har presterat faktiskt väldigt bra de matcherna vi har spelat de 4 senaste här. Dock så finns det alltid lite detaljer att förbättra, självklart, och det jobbar vi med varje vecka på träningarna. Du har växt fram som en tongivande mittback i vår startelva. Kan du beskriva dina främsta egenskaper och även ge din syn på varför det går så bra för dig i laget? Ja, jag vet inte. Alltså jag är stark, aggressiv och vill alltid vinna. Alltså det är liksom det som driver mig fram hela tiden liksom. Och sen så resten kommer av sig själv. Sen så ger jag 100% på träningarna liksom. Det finns ingen avslappning liksom, och jag kör mitt hela tiden. Och kanske det är det liksom som håller min självförtroende på topp hela tiden och så. Mm. Och sen så är det tränarna som avgör vilka som spelar, men ja, jag kör mitt liksom. Yes. Vi har ju en ny match här imorgon borta mot klassiska Åtvidabergs FF. Har du någon koll på de motståndarna? Ja, vi har kollat lite på dem igår. Sen så vet vi att de är ett lag som vill framåt liksom, så fort de vinner bollen liksom fram. Men inte så mycket mer än vi tittade nu igår, men vi kommer ha riktigt bra koll på dem. Mm. Och hur är känslan i laget då inför imorgon? Känslan är på topp. Det är fantastiskt liksom. 3 raka segrar på ryggen, det ser allt. Kanon. Och då får du slutligen gissa slutresultatet imorgon och gulsvarta målgörare. Vi kommer att vinna och det är det enda som vi går för hela tiden. Och målgörare så hoppas jag att jag gör ett mål och sen så kommer Jakob Bergström göra 2. Låter strålande. Tack så mycket. Tack.